Hej och hjärtligt välkomna Peter Esse här jag är tillbaka i min studio efter ett besök i Göteborg och Ekar Expo. I fredags började det för oss journalister och branschfolk och sen nu pågår det ja, även här och idag, söndag till och med. Den stora skrällen var ju att äntligen kunde NEFs svenska VD gå upp och konstatera att man har hittat en köpare till MLGT-projektet Alltså NEFs elbil med ska vi kalla det Saab-DNA och även deras projekt för självkörande taxi som heter Pons. Och Det var ju idelt glada miner här och det var kommunstyrelsens ordförande som också då var med på scen. Och köparen är företaget Evi Elektra som presenterades som ett kanadensiskt elbilsföretag med rötter i Libanon och bilfabrik i Turkiet. Mannen bakom EV Elektra heter Jihad Mohamed. Kollar vi då på mina kollegor i branschen hur det rapporterades så var det från vissa håll väldigt då glada miner och entusiasm. Och nu händer det, nu händer det, nu kommer Saab tillbaka, återuppstår hon. Och bilarna ska byggas på Stallbacka i eh, Trollhättan. Och, eh, det ska ske ganska så omgående. Det, är, ja, det berättar han här då i olika intervjuer. Att det här sker otroligt snabbt. Vi pratar om att det ska rulla ut bilar redan i, till sommaren. och Det ska anställas folk. Alla ska återanställas och fabriken ska köpas tillbaka. Och allting kommer hända i Trollhättan. Och bilen kommer bara kosta 70 000 euro. Eller dollar, det var lite oklart där men det betyder ungefär samma sak berättar han i en intervju. Jag länkar till alla de här artiklarna och intervjuerna i beskrivningen naturligtvis. Och som svar på frågorna här. Hur ska det här finansieras? Att bygga upp en bilfabrik, att ta en, en sån här konceptbil. En fantastisk konceptbil så den här på. Med skolvet den är så trevlig. man känner Jag förstår verkligen entusiasmen här framförallt från Automotorsport att det här är ju en bil som måste få byggas. Den, de har kört den, den verkar jättefin, den har specifikationer som inte är av denna värld och den ser så snygg ut och interiörsmässigt sitter den helt rätt. och så här. Det är mycket rätt med den här bilen, den förtjänar att byggas, absolut det håller jag verkligen med om. Frågan var ju hur det här ska gå till för att förhandlingarna har varit långa och många och till slut så har det inte funnits några spekulanter kvar på de här projekten. För vi fick också reda på att Evi Elektra och Jihad Mohammed, han kom in så sent som i september här nu och det, ja, det var ju bara några månader sedan då. Men på svaret på den frågan är att han har, han har vänner med mycket pengar. Utsade ja, att I have friends with deep pockets. Okej. Okay. Så syftet här med denna videon är att vi ska resonera runt. Vad tror vi egentligen om. Vad är chansen att det kommer börja byggas en bil i Trollhättan igen? Förhoppningarna är som sagt stora. Jag träffade en, en person på mässgolvet som vi började prata lite med och han var lite inblandad i, som underleverantör då, och hoppades ju naturligtvis att det här verkligen skulle bli av. För det betyder ju jättemycket för, för många då i regionen hela Västra Götaland kanske. Det, det är stort. Så vi ska kolla lite hur, vad det här är för bolag då som säger sig stå bakom det här köpet. Vi börjar med att gå in på EV elektras webbsida. Och då kan vi kolla här då att eh, ganska tidigt så ser vi en, en bil och lite information om EV Electra. Och, eh, då läser vi att EV Elektra är den första biltillverkaren som har Research and Development i Libanon och arabvärlden. Och det kommer från Jihad Mohammed Investment. Och, eh, Finns då i Libanon men också i Turkiet, Kanada, Tyskland, Italien, Nederländerna. Finns lite överallt då. Global Presence Vision. Okay, målet är att finnas överallt. Lite med bilar och här ser vi också modellerna. Vi har Quads Rise. Vi har Quads Capital. Den är... Ja, det här är en intressant Design om ingenting annat. Eh, designen här handlar om, ska representera moské. Och vi har även Quartz Nostrum. Då. Som ju, det är närmast liknar en Bugatti, ska jag säga. Samma front här då. Så visar de lite renderingar. Det här är ju renderingar och det här är ju en, faktiskt en bild då på deras bil Quartz Rise. Jag vet inte om jag uttalar rätt. Jag ber om ursäkt De säljer den i Libanon. Och eh, de säljer den då för 15 000 dollar i handpenning. Lite specifikation och så vidare. Så jag tänkte att det var spännande om, om att kolla lite vad tester och sådär med de här brilarna. Vad har vi egentligen? Om vi söker på EV-Electra här så hittar vi lite videos. Vi hittar framförallt deras egna Youtube-kanal. Vi hittar att de är ute och kör här helt enkelt. Mitt huvudkontor. Men hittar inte så mycket mer då. Kommer tillbaka här ner till EV-Electras egna kanal. Vi går in här helt enkelt och kollar på EV-Electra, LTD, ser vad de har för video. Och Detta är då bolaget bakom som kommer att behöva investera enormt mycket pengar, flera miljarder. Vi pratar ju, om vi har följt till exempel Volvoägda Polestar så rullar miljarderna på lån och pengar. Det är de kinesiska elbristtillverkarna, de, det är samma sak där, de står ju bara för stora företag och delvis kinesiska staten med lån och liknande. Det är miljarder och miljarder och miljarder. Vi pratar hur mycket pengar som helst Står även när spiker och det här äventyret skulle räddas av så var det ju miljonrullning också. Då. Det här är inte heller en bilfabrik i Turkiet. Ser det inte ut att vara utan man bygger ihop för hand här. Då. Vi kollar lite på de sponsrar och form av eh, sportevenemang. Eh, här har vi från deras eh, form av investeringsmöte här då, i, i eh, 2019 eh, januari 2022. Då. Här ser, vi också, här ser vi också bilar då, som de ska sälja. Och här har vi, här hade vi honom igen då, talar och talar och så verkar det vara lite fest. I övrigt så är det mycket, det är mycket animering och sånt där, eller renderingar skulle jag säga att detta är. Och här ser vi då hur de är ut och kör. Det ska jag säga att till det här så, så spelas det mycket glad och positiv musik i bakgrunden. Att nu, är det sak, nu händer det grejer här. Och ifrån det här då, för två år sedan när den här bilen visades upp så rapporteras också lite i svenska medier om att nu kommer den första bilen i, i Libanon. Ett land som för övrigt har inga laddstationer eller överhuvudtaget eh, då några. De har elbrist helt enkelt och det är problematiskt där. Men eh, tanken här också, får vi reda på i de här videorna, att man ska göra en Tesla då eller man ska gå för, om Tesla och, och vara bättre än Tesla. Eh, man ska bygga laddstationer. Så här har vi den då. Låt oss kolla då på invigningen av deras högkvarter. Spår fram lite här så ser vi att de Sätta upp och så vidare. Men då, lite drönarbilder här så ser ni också att. De har, här är inga elbilar stående. Så. Det är helt andra bilar. Och detta är för ett år sedan. Men i slutet av videon så ser vi då att de har två stycken bilar här. Det finns faktiskt en tidigare här. Om vi kollar för tre år sedan så finns det en annan bil här som kör runt som har som fyrdörrast. Utöver då den bilen för tre år sedan och de två för ett år sedan. så Om vi kollar då på webbsidan här så finns det liksom inga modeller så utan det är bara renderingar. Men om vi går ner här längst ner så ser vi också att de har länkar till Jordanien, Palestina, Danmark och Kanada. Dessa länkar går ingenstans. De, om man trycker på dem händer ingenting alls här på dessa. Medan om jag trycker på Tyskland så kommer vi faktiskt till en webbsida som vi dessutom kan eh, ha på engelska. Och här finns det andra bilar. Här är Quartz Capital här, som ser helt annorlunda ut än vad den ser ut på denna webbsidan. Då att den fick ett ES efter sig visserligen. Då. Vi går tillbaka till Tyskland här. Där. Och så, här med. Sen så har vi mer, Nostrum. Den ser i likadan ut. Och där har vi RISE, ska vi se hur den ser ut. Ja, då är den svart och lite annorlunda här. Men vi har också Suvectra som är en SUV. Men det här är faktiskt av allt att döma en rendering också. Vi har också E-CAB som är garanterat en rendering. Så bortsett från en gänga renderingar, bortsett från en bil som visades för tre år sedan på Youtube kanalen så har de bara Quartz Rise då som ser ut så här på denna. Vi kollar lite på toppen här vi kollar lite där. Vi kollar lite på fronten. Och sen så går vi då från en webbsida som heter k 1 Attack. Och så kollar vi längst upp här. Vi kollar även på nosen här igen. Ser vi här fram. Och det finns också, vi kollar på Head och så Order Kit så finns den i CAB. Och den finns med tak. Och det här K1 attacken är riktigt intressant. Det är ett bolag som kom ifrån Slovakien och har så här, Man kan beställa kit för att bygga sin egen bil. Komplett paket här. beställer. Ja, men jag vill att den ska vara anpassad till en Honda. Motor eller Civic. Eh, Toyota MR2 eller elektrisk drive då. Kan man beställa den där och så där. Höger, eh, högerkörning, vänsterkörning. Kan köra lite tillägg. Det, finns, det är bara att sätta ihop. Och sen, eh, sen är det bara att bygga egentligen vad man, man, man vill ha då. Och det är väl också precis det som vi får se här i framför allt den här videon här då. man ihop de här. Och vi ser ju också på. Vi ser ju exakt här hur de sätter ihop den här och det är liksom samma form då. så att vi kan väl av allt att döma konstatera att eh, den här bilen som de säljer det är helt enkelt ett kit som de beställer ifrån eh, Slovakien. Men vi kan också i den här se en annan bil. Och det är denna. Vi ser den här bilen här. Vi pausar där. Vi pausar där. Den är misstänkt lik en annan bil som jag har hittat som heter Detroit Electric SP01. Och Detroit Electric SP01 är en Roadster som eh, precis som första Tesla Roadstern eh, baseras på Lotus eh, platta. Och eh, De satte igång för ett bra tag sedan eh, och skulle bygga den här bilen och det gick inte så bra då. Vi kan, se här, vi kan gå in på Wikipedia. Alla de här länkarna länkar naturligtvis i, i beskrivningen. så här det är eh, Ni ser till och med här den här Lilla ledlisten här framme ser ni ju naturligtvis här i denna EV Electra bil. Och hur kommer detta sig då? Jo, vi kunde se att 12 november 2021 så går då EV Electra in i Detroit Electric med 500 miljoner dollar. Och på något sätt då få tillgång till den här bilen. Det verkar inte som att det här har gått så bra därefter. Det här samarbetet utan vi kan kolla här på i en video ifrån en medarbetare på EV Electra. I en kommentar här nu så kan vi då läsa att eh, Albert Lam som eh, skriver då Shameless EV Electra Stole our car and infringed our design. How dare you put an electra badge on our Detroit Electric sp 01 vehicle. I'm not trying to get at you. This is a message to you shameless you, you had a total scam and a lie. Och då är ju nyckelfrågan, vad är syftet med allt detta? då? Vad var syftet med att gå in i Detroit Electric med pengar och sen sluta det så här? Uppenbarligen har man ju fått en bil för det. Det var ju en väldigt dyr bil visserligen. Om nu de faktiskt betalade de här pengarna. 500 miljoner dollar är jättemycket pengar. Vi ser egentligen svaret på det redan i LinkedIn-filmen här då och genom att det här är en någon form av reklam för något som eh, de kallar evinow Token som vi ska investera i. Invest in Evi Now Vi kan också om vi går tillbaka till Youtube-kanalen här så kan vi också se att för två år sedan då så la man ut den här videon. Där man med hjälp av en 3D-animation då ska sälja eller marknadsföra de här now tokens In med bilen och ut kommer digitalt. Och det här ser inte ut att ha gått så bra. Ska sägas för att om vi går tillbaka till LinkedIn här och trycker på now token så kommer vi till Någonting som inte garanterat är någonting som har med kryptovaluta att göra. Vi kan också i token now. Kan vi gå in och googla på här så hittar vi lite rester av det här. Då. Där investerare har köpt. Och vi ser också lite inlägg här. Även om den är borta här nu då. som man har försökt ta bort det. Så detta var vad som hände för två år sedan. Vi kan gå in på ev e eh, kommentarer från en person som eh, inte är helt nöjd. Eh, vi är också fundera vad den här bilden betyder. Här kan vi då också se den här bilden på K1 varianten och om vi går vidare här så ser vi bilden på den här Detroit Electric-bilen som enligt LinkedIn-posten på något sätt har kommit till EV-Electra på sätt. Då. Men vad handlar då Emelie GT om då? Kollar vi på Saab Planet så och den artikeln där så ganska omgående då, började det pratas om att eh, man eh, ska ha ett strategiskt samarbete med, det kommer inte in ett nytt bolag här, Incorporated och eh, Jag länkar naturligtvis till den här så ni får läsa den själva men här pratade de om att eh, man är intresserad av att gå in på Nasdaq-börsen och om vi då jämför med vad som hände innan här då för två år sedan ungefär det vill säga att man skulle ha då ett samarbete med Detroit Electric. Det slutade med att eh, de fick en eh, på något sätt en, en Detroit Electric SP01 bil eh, som de sen gjorde om då och eh, visar upp som sin egen och sen då så skulle de sälja någon form av kryptovaluta. Eh, här då ser det ut som att eh, det börjar med MLGT och så ska de in då i någon form av eh, börsäventyr eh, med investerare då i alla fall. Eh, det hela handlar om stora ”this movie is expected to boost investor, investor confidence and market credibility”. Det här genererar ju lite tankar då. Först och främst så är det väl inte helt orimligt att konstatera att EV Electra, var den nu befinner sig på jorden och dess företrädare, inte ser ut att ha den kunskap och erfarenhet och kanske inte heller ekonomi att börja massproducera bilar i Trollhättan eller någon annanstans heller. Inte baserat på det vi har sett här. Då. Den andra tanken är ju betydligt värre. att eh, Om det sker liksom en upprepning av det här att ge sig in i ett samarbete med ett bolag och sen försvinner en bil eh, därifrån enligt, enligt Detroit Electric och sen används den i i, i det fallet någon form av kryptovaluta historia som, som aldrig blev riktigt verklighet av allt att döma. Eh, om vi applicerar det på MLG till bilarna så är det en ganska otäck tanke. Men låt oss stanna där. Jag kommer fortsätta rapportera om detta. Eh, gå gärna in och eh, kommentera eh, vad era tankar är om detta i kommentarsfältet eh, så får vi se vad det här slutar. Men eh, Få får lite ont i magen av det faktiskt. Jag tackar för att du tittade. Prenumerera om du så vill ha mer av detta och så hörs vi och syns vi i nästa video. Hej!